så kallade svenska modellen bygger på vissa grundläggande förutsättningar. Den första förutsättningen är en samhällsutveckling riktig mot utjämning och social rättvisa. Då jobbar man ju till halv tre. Och så var det träning 3:30. Då hade du ingenting att jämföra med liksom. Vi hade vanliga löner, så vanliga arbetarlöner om man säger så. Det var ju inga jävlar som tittade snett på varandra. Eller? Utan alla insåg att ska det här funka, ska vi gå långt så måste alla liksom känna sig välkomna och må bra. Liksom. Ja, det var ett riktigt lag, både på plan och utanför plan. Vi jobbade tillsammans. Och det tror jag att samhället måste göra också för att du ska få ett bra samhälle. Klasskillnaden avlägsnas. Den sociala omsorgen utvecklas. En ekonomisk utjämning sker. Det är ett fotbollslag som vi i IFK när vi lyckades vara att alla är lika viktiga. Vad länge man kör?